Tagning 15. Det här är Snorlob Erik med norska Erik och Linus. Jag tänkte spela en liten låt om Snorlob Erik i morse. Ja, det här är en låt tillägnad Snorlob Erik. Ja, Erik gick ner för trappan och trappan den var stor. Men kuken var liten så han satte handen i snor. Och han svor att kuken någon gång skulle bli stor. Men det hände aldrig så du är Erik jävligt. Erik har en stor liten snorlob och en liten kuk. Han gick ner för trappan för sitt vanliga bruk. Jag träffade en kvart och hon var kvar lite glad. För kvarten fattade jag inte. Jag var Snorlob Erik, Snorlob Erik, Snorlob Snor! Erik han var liten och kuken lika så. Men trappan den var lång och snoret låg på. En gång gick Erik för trappan ner. Vad hittade han på vägen? Snor överallt! Ja, Snorlob Erik! Snorlob Erik!